Ja, de här har ju varit med om en hel del. Man har ju gått nästan dagligen med dem, så det har de. Är det här till exempel? Här har jag fått någon färg. Det är nu i vintern har vi kört, haft skiljning. Så varenda rem vi räknar så går man ju och sprayar så man vet vilken man har räknat. Och så är det väl de som har hållit i färgburken har väl träffat mig då istället. Så det är väl det. Ja. Hur kom den här galna idén om att låta samer slita era jeans upp? Vi började göra jeans 2006 och har samiskt påbrå själva. Och så ville vi göra någonting som har, finns någon äkthet i det, att det finns någonting att berätta om våra produkter. Inte bara ytterligare ett jeansmärke, utan vi ville göra någonting utöver det. I och med att vår farmor var same så var det ganska lätt. Och det finns ju många andra företag som har gjort jeans som de påstår har hittats någonstans och så gör man en kopia av dem. Så. Det var lite det vi ville göra också, fast vi ville göra det så att man kan följa med hela vägen istället. Liksom. Ja, de har varit med om allting från kallmärkning, varit ute i fjällen och vandrat, kört fyrhjuling, skola, mycket sittandes också. Och här ser vi en ring efter snusdosan där uppe. Ja, den där syns världen. Det är ju ett halvårs nötande med dosan upp och ner där, så det ska väl synas. Vad har de mer varit med om, de här brallorna? Ja, de har varit på mycket äventyr. Det kändes lite jobbigt att skiljas från dem, för man har ju haft dem varenda dag i ur och skur. Vi kommer välja ut ett antal av dem här till att börja med och göra kopior av. Så att vi kommer ta då en slitning, exempelvis Per Henriks som hänger här då, att och göra en nyproducerad variant på den då, som ska se så lik ut som möjligt i tanken. Med varenda liten detalj i den. Och så ska vi lansera den till hösten. Så att, och den kommer givetvis heta Per Henrik då, om det blir Per Henriks jeans som vi gör av. Så att. Hur känns det att få en jeansmodell uppkallad efter sig? Ja, det känns ju väldigt kul att göra det. Visst. Man blir nästan, ja, det var, vad ska jag säga, hedrad på något vis.